grenen för kvällen, final för herrar. Det har varit två försök som har föregått det här. Mike Rogers vann det andra heatet med en glädjande insats av Odane Rose som tog andra platsen där och kvalade in till finalen. Josh Swaray från Storbritannien har den innersta banan. Swaray 3-6-79. Odane Rose var tvåa med 6-72 bakom Rogers. Rogers har sprungit på 6-68 tidigare den här vintern. Mike Rogers vann på 6-62. Och Kim Collins, han var snabbast av alla med sina 6-58, startar från fjärde banan. 39-årige Kim Collins. Joseph Morris var tvåa bakom Collins, 500 delar efter. Femte banan gäller för Morris och längst ut italienaren Fabio Cerutti som hade 6,77. Så startfältet alltså: Josh Swaray, Odane Rose, Mike Rogers, Kim Collins, Joseph Morris och Fabio Cerutti. Snabbaste tiden i världen i år, den har sprungits av Asafa Powell, 6,49. Collins har 6,53 som bäst. Rogers 6,52. De är trea respektive tvåa i världen. Och vi väntar oss en duell mellan Collins och Rogers. De har mätts väldigt många gånger, men faktiskt överraskande tydlig fördel för Collins. Jag tror att han har vunnit alla möten utom ett på 60 meter, men det har aldrig varit stora marginaler. Så Collins på och Rogers på de två mittbanorna. Och så spännande att se om Odane Rose kan upprepa sin fina löpning från försöken. Odane på bana två alltså. Då ser tjuvstart. Eller kanske omstart. Joseph Morris och Fabio Cerutti. Rogers till höger, 30-årig amerikan mot en i år 40-årige St. Kitts and Nevis. Fyller väl i april tror jag. Rogers något före Collins och Morris. Det kommer Collins. Rose är bra med det. Kim Collins som väl kommer att ta hem där, ja. Men vilket lopp av Odane Rose. Han är ruskigt snabb, Odane Rose, de första 10-12 meterna av loppet. Ja, Kim Collins, ingen bra start alls. Nej. Men han hinner ändå förbi hela gänget. Han har en enorm accelerationsfas från 10 till 30 meter ungefär. Kim Collins, 6,56 blir den officiella tiden för mannen från St. Kitts and Nevis. Titta på Dane Rose som är väldigt gott med så här långt av loppet. Morris också i den svarta dressen. Ja, det är ju jämnt där bakom. Dane Rose gör en jätteinsats, men han är inte som fyra. Mycket mer än en meter bakom vinnaren. 6,62 är ju Dane Rose personliga rekord. Årsbästat på 6,68. Mike Rogers kom tvåa på 58. Morris trea på 59. Vad och sen kommer då Rose, ja. Vad får vi? Det är inte mycket som skiljer. Kan det vara 62 eller någonting sånt där? Skulle i så fall vara en tangering av perset för Dane Rose. Ännu ingen tid för Umeå-löparen. Ja, 6,62 och då gratulerar vi till en plats på inomhus-VM också. Och tangerat personligt rekord alltså för IFK Umeås Odane Rose som gör en av karriärens absolut främsta insatser i det här loppet. Ja, det har blivit dags att